trodde du hade slutat. Hej, Max. Hallå, Sofie. Hur är det med dig? Har du haft en bra sommar? Jag har haft en helt fantastisk sommar. Wow. Ja. Ah! Ja, vi har ett stort problem. Ända sen du började på förlaget så har det känts underbart att gå till jobbet. Heavy weight off my shoulder. Vad är det här då? Inte igen.